Har jo parstret av snopskåten Vyrskan også. Da er en firma her, det heter her at det fyrtøyre pensjonister i Hagstad fyrtøyre pensjon som lesant. At jeg er personlig heldig at det var mer naturlig at jeg tar vår under arbeidsfremjent tiltøk hvis det skulle være lesant. Ut fra at hun er hvis man hever Hagstad fyrtøyre pensjon så kunde det tyckte på att man var före för att göra ett eller annat arbete hvis man läsant. Så jag tror att vi hade ett av viskan också då i att man ska komma i så stövn att här var ett slukt uppskott som man heter er. Men nu är stövn som hon och vi med alla gussar till att det är väldigt möjligt på en annan att som uppskottet lägger upp till. Men nu har alltså väl Richard Tunnerland nu har något ting kommer fram och så bara till höjningarna. Det har vi nämnt om första vecka med Lamma till Ron Rasmus var så sen jag förlåt så Janne. Det är även det hackste fyrt här på Shell och det var under uppbyggning. Borde man så kanske ju vara under arbetsförmedlingen tilltök. Det här är något på ett arbetsbyggning. Då tar gång man kanske ut från under först under hackre läster och hackste fyrt här på Shell. Att det kanske alla brukar det läster och uppbyggning till ett land när vi kommer arbetsmaskinen efter. Det har så skrivit alla det, men det är relevant spurningar, om du har 28 år eller så. Hitt som kom fram mot i höjningen om det är att ta du ärst läsande i det, och hever intöken vid synare, så vill du möttrockna av i intökena om fyra på 20 000 kronor om man är en, så är faktiskt rymdjande högt, så vill du möttrockna av. Men det här var fyra till sista ytter. Och fyra till pensionen är till vanlig A-intöka, men fyra till pensionen är i stora mån skattafri. Man har bägen skattefria grundopphatt och man har en skattefratrottarisne som ger till att det är lite skatter som vi går till den här fyrdiga versionen. Och så mälar vi till här på att det är jämställda vi under som är här och intöket. Två fyrdiga versionen kommer ju nästan fyra arbetsintöket, faktiskt inte arbetsvård. Men hvis man så omroknar det till en skattskyld och intöket som är det här skattefria stora mån så får man helt ära intöket. Og så kommer medeltrokken i henne og i lesterstolen. Men det får jo kjørt på etterkroppskott helt til det her i lov lesterstolen, at han medeltrokken spør frem. Og det er ganske mye lengre uidnøyd, men altså, da er man her hakstet fire til å høre seg om. Er man i stedet av en lakne erklæret av vår arbeidsfører i røver? Altså, jeg tar ganske bare ut fra. Altså, jeg heter ikke være... Hei, det er ikke veldig smart at jeg har haft noen ære kjipene her som man vil redde av til at man kan gjøre et eller annet, altså heldre enn bare å si at du 100% av arbeidsfører. Ja, jeg minnes ikke helt, det ikke 100%, men noen ganger rett, men mister ikke med, for jeg vil ha hakset for det, men det tatt til 100% og 50% og 9% av arbeidsforeleggene. Du har sagt att kontrakt skulle man kanske under arbetsbyggving hvis man tar med det för under uppbyggving. Men annars är det också medial och lagt sig för jobb så som kommer för att täcka uppbyggving. Ta det här och det här arbetsförlägga har oss allt. För jag har alltid det berömligt att jansett här vi andra som har intök och dessa och motrockna och intök och över. Men det är så forskningen att man för jansett med en fyrtemption vid en vanliga intök till fyrtemption i större om skattafri. Alltså områckna och i samband med motrocknisna. Så heter det vi jansett längre.